Nu har vi bjudit in Veronica Axelsson från Plantagen. Och vi ska nämligen prata lite om trädgård i kruka. Det tycker jag är väldigt spännande, för vi har väldigt många trädgårdsintresserade som kanske inte har en trädgård och som lider av lite platsbrist och vill få till mycket på liten yta. Precis, exakt. Precis så är det. En av de vanligaste kommentarerna hos mig, eller frågorna hos mig på Plantagen, det är just: vad kan jag odla i kruka? Så att en krukträdgård är det ju många som vill ha. Jag har en jättestor tomt hemma och jag har ändå en krukträdgård där jag odlar mängder med blommor i. Jag är likadan. Ja. Det är fantastiskt, tycker jag. Man kan göra olika typer av krukträdgård. Och givetvis så ska man ju tänka på det här med de här bra växter för pollinerare. Som älskas av fjärilar och solitärbin och så. Som till exempel den här dahlian. Vill man odla dahlier i soligt läge, skulle jag också vilja säga, då ska man verkligen satsa på de här öppna, enkla dahlierna. De är mycket mumsigare för alla bin. Precis. Och sen är det faktiskt också så bevisat att väljer man dem med mörkt bladverk så äts inte de alls lika mycket av sniglarna. De tycker inte om det. Du har verkligen två goda anledningar till att satsa på den där varianten. Precis. Jag tycker de är så vackra också, de enkla. De är absolut vackrast och finns i hur många färger som helst. Mycket så här orange och härligt. Ja. Men när man i varje fall gör en krukträdgård, då tänker jag ofta så här inför säsongen, hur ska jag välja? Och jag brukar köra på färgtema, för det är ganska enkelt. Så man väljer, man kan ta en vit rabatt och så kanske med kontrasterade bladfärger. Eller så slår man på och gör en sambarabatt med orange och rött och lila och riktigt sprakande tillsammans med cerise. Det kändes som där fick du igång passionen. Ja, det är där, där du, är min där du trivs. Passion. Ja. Fast i år har jag faktiskt gjort en blå-lila. Jag måste ju prova lite olika. Så att, men det är ganska enkelt att tänka så. För när man då åker till plantskolan, då är det lättare att välja vad man ska ha. Eller ja, vilka inköp man ska göra. Och man vet vilka färger. Men byter du även ut krukor år från år och så också? Att det förändras? Det kan jag absolut göra. Men liksom, man har ju samlat på sig genom åren. Och det kan vara såna här krukor. Eller varför inte odla i en vattenkanna? Men jag använder mycket gamla loppisfynd. För att man kan sätta ihop alla möjliga krukor. Just nu pågår ju faktiskt antikmässan, så har ni inte tillräckligt med fynd hemma så kan ni faktiskt fynda lite till idag och imorgon. Glöm inte det. Sen undrar jag så här, en del balkonger och terrasser och så där är ju inte så soliga. Det måste väl vara många som undrar vad kan jag ha i skuggan? Ja, precis, absolut. Det är verkligen en av de allra vanligaste frågorna på Plantagen. Och det är: vad kan jag ha i kruka i skugga? Ja. Och det verkar som om man inte riktigt har så mycket kunskap om det. Vilka växter man kan ha. För det finns hur många växter som helst. I stort sett så kan man ha allting i skuggläge. Bara det att blomningen blir lite senare. Så grönväxter är absolut inga problem? Grönväxter är inga problem. Och givetvis inte heller blommande växter. Dahlia däremot mår inte så bra i skugga. Nej. De vill ha sol för att blomma ordentligt, helt enkelt. Och lite trötta krukväxter från fönstret inomhus. Precis. Det är superbra. Man kan den här typen av växten, sparris, som man kanske har inne på fönsterbrädan. Ja. Den kan du ju såklart ställa ut. Det som då är det bästa, det är just att man ska ställa den i skuggläge. För ställer man ut den i solen, då blir den gul direkt. Ja. Så här, man kan ta ut alla sina
krukväxter som man har inomhus och ja. Ställa när det är skuggigt läge. Och sen får de flytta in sen när det är höst och då är de förmodligen ännu vackrare helt enkelt. Förmodligen. Det enda man ska titta på det är så att det inte har kommit några angrepp på dem. Exakt. Ja. Så man får väl ha lite extra öga på dem. Ja. Fuchsia har det här också. Hur tycker du den funkar i skugga? Den är alldeles utmärkt i skugga. Det är ju en skuggväxt. Den mår ju inte bra i soligt läge överhuvudtaget. Så jag tänker att vi ska ju göra, eller jag kommer att skapa en krukträdgård här under dagen idag. Som vi kan titta på sen hur man skulle kunna göra. Spännande. Mm. Ja. En sak som jag faktiskt brukar göra, det är om man planterar i sån här stora krukor. Så. Och så börjar du med lekakulor? Nej, det var just det jag skulle säga. Om man har glömt lekakulor eller inte har det eller inte vill ha det, då gör man så här att man tar de här krukorna och återanvänder plasten. Och sen så häller man på jord och så planterar man sina växter. De här krukorna gör att det blir jättebra dränering, plus att krukan blir inte lika tung för mig att bära eller för någon att bära. Sen i skugga så kan man ju givetvis också använda kryddväxter. Det här är pepparmynta. Mm. Hur fin som helst att sätta ner tillsammans i en kruka. Ja, det är verkligen härligt med kryddväxter. Mm. Och bra att ha nära till hands när man ska laga mat. Precis. Basen i en krukträdgård tycker jag är bra om det är perenna växter. Mm. Och sen så byter man det andra allt eftersom. Så här har jag funkia. Här har vi små hasselurt i en liten kruka. Och det var näva där framme också. Ja, men precis. Det är en jättefin näva som börjar blomma tidigt på säsongen och så blommar under hela sommaren och långt in på hösten. Den heter Rosanne och blommar i lila blommor. Så tänker jag att man kör perenna växter och sen så bygger man vidare med olika typer av sommarblommare och höst och vår. Så att man har en blomning hela säsongen. Ja, men det låter helt fantastiskt. Jag tror många blev sugna nu att börja göra riktigt fint. Och nu när vi är i slutet av maj så vågar man ju faktiskt ställa ut det mesta. Det känns ju som, längst upp i Sverige kan det vara lite körigt. Men annars så vågar man mycket. Ja, nej men absolut. Nu är det hög tid, annars kan man ju alltid skydda dem lite grann. Självklart. Ja. Om det skulle bli något frostnatt. Ja, men tack så jättemycket för inspirationen. Vi hoppas att många där ute kommer gå loss här idag och plantera härliga grupper med många krukor. Så tack så mycket. Tack själv.